Kompisar, vi ska till McDonalds, följ med. Häng på. Häng på kompis, vi ska till McDonalds. Följ med. Nu hämtar vi jackor och skor. Följ med kompis. Nu sätter vi på oss jacka. Kompis. Glöm inte skorna. Ah, skor. Till bilen. Kom nu, nu kommer vi, går vi till bilen. Kompisar, jag ska köra. Stoppar vi in nyckeln. Kör vi till McDonalds. Häng på. Åker vi till McDonalds. Åker vi till McDonalds. Häng på kompisar. Häng på kompisar. Fullmåne kompisar. Lille man åker över en bro. Åk 60. Där är McDonalds. Nu är vi på McDonalds. Gör det bra kompisar. Nu trycker jag på knappen. Nu tar jag ut nyckeln. Men då är vi på McDonalds kompisar. Nu går vi in och beställer. Nu ska jag beställa.